Daniel Björkman, varmt välkommen till ÖSK Fotboll. Tack, tack. Kan du beskriva känslan att sitta här som en ÖSK-spelare? Ja, det kan jag. Det känns väldigt bra. Inspirerande och väldigt spänd på att se vad det kan bli av det här. Du kommer senast från Örebroklubben BK Forward som har spelat i Division 1. Hur har den tiden varit där? Den har varit extremt bra. Jag har spelat där i 4 säsonger. Varit med om att åka ur och ta oss tillbaka igen. Det har varit bra på alla sätt. Jättebra. Vad tror du själv att det kommer vara största skillnaden mellan Division 1 och Allsvenskan? Ja, alltså jag tänker att det är ett par snäpp upp vad gäller allt. Sånt här omklädningsrum, spelare, organisation, publik, allt möjligt. När ditt kontrakt gick ut nu med Forward så hade du flera alternativ att välja på. Vad var det som till slut gjorde att du valde ÖSK? Det var... Jag har haft en bra dialog med Axel sen i somras egentligen. Och det känns väldigt spännande att få arbeta med han. Sen trivs jag otroligt bra i stan också. Så det var väl de 2 faktorerna. För de som inte riktigt har koll på dig, vad är du för typ av spelare? Jag är en ganska bolltrygg mittback. Vänsterfotad, rätt bra passningsfot. Vad ser du mest fram emot med 2019? Ja, först och främst att träffa alla, komma igång 7:e där. Men ja, jag vet inte allt i hjärtat. Det ska bli extremt kul. Vad tror du att du kan tillföra laget? Men det var väl lite som jag sa. Lugn med bollen, bra passningsfot. Har du någon relation till någon annan spelare i truppen? Någon du känner sedan tidigare? Nej. Jag har gemensam vän med Bertilsson, Emil Berger. Det är väl det närmaste jag kommer. Har du någonting som du skulle vilja hälsa till alla ÖSK-supportrar? Nej, men bara att det ska bli extremt kul att komma igång och få träffa alla. Verkligen.